Tora, kör. Ja, det här Torkel och Teresa, filmvideolog. Jag skulle ju säga Torkel och du, och sen skulle du säga att du vet så att du verkar samspel. Det känns som att jag bara inte får tillräckligt mycket kraft. Ja, men alltså seriöst, vilken annan var ingen hit och du sa seriöst, det här är vår chans, det här är Hollywood. Kommer ihåg att snacka om? Jag vet. Att vi skulle gå till Hollywood och träffa Spielberg och allt det där. Mm. Gör så mycket. Ja. Kör vi. Hej, jag är... Okay. Det här är Kojak och Lord, det är jag som är David Reed, det här är mitt naturliga backslick, kör. Ja, okej. Okay. Det är han som är David Reed och jag är Kojak och Lord och hans naturliga backslick. Och det här är Torkel och Montesa, det kommer bli The Shift 2010. Yeah! Salsa Akademin, Kojak och Lord, David Reed. Vi har blivit lovade huvudrollerna, eller hur? Det vet jag, så har vi på film. Ser du på riktigt? Äckligt.